Välkomna till Uppsala universitet och till UpTalk Weekly. Jag heter Lina Sors Emilsson och jag är er värd här idag vid denna populärvetenskapliga seminarieserie som arrangeras av den tekniskt naturvetenskapliga fakulteten varje tisdag. UpTalk Weekly är skapad för att ge våra alumner och alla som är intresserade en möjlighet att ta del av det arbete och den forskning som bedrivs vid vårt lärosäte. Träffa våra forskare och ställa frågor. Era frågor kan ni idag ställa i chatten. Så tar jag dem vidare till dagens gäst. Och idag vid UpTalk Weekly så har vi med oss professor Gunilla Rosenqvist som arbetar vid forskningsstationen AR på norra Gotland och driver där bland annat projektet Blått Centrum Gotland. Vilket är ett projekt som har skapats för att kunna satsa på forskning som inkluderar grundvatten, sjö och hav. Och det här för att kunna studera både miljö och klimat men även det vi kallar för blå mat, det vill säga mat som kommer ifrån vatten. Gunilla gör oss sällskap här idag för att berätta om sitt arbete vid Uppsala universitet men också för att berätta om Östersjön och forskningsprojektet RECOD som drivs för att rädda torskbeståndet just vid Östersjön. Välkommen Gunilla. Tack så jättemycket. Jättekul att vara här. Väldigt roligt att du är här. Jag tänker vi börjar upp. Du bor idag på Gotland, du jobbar idag på Gotland och du kommer också från Gotland. Men du har en internationell karriär i beteendeekologi. Så jag växte upp på Gotland. Sen flyttade jag till Uppsala där jag läste biologi och beteendeekologi, marinbiologi. Jag tyckte också det var kul med studentlivet så jag var faktiskt första kurator på Gotlands nation där ett år också. Sen doktorerade jag på omvända könsroller hos kantnålar. Pappa blir gravid. Och sen så fick jag faktiskt en postdoc i Santa Barbara i Kalifornien. Så där var jag i 3 år och sen hade jag ett år i Georgia Athens. Och där hoppade jag vidare med små fiskar, guppy. Så jag var på Trinidad och gjorde fältarbete. Under det andra, när jag höll på med mina kantnålar, då hade jag västkusten och sen Gotland som mina fältstudier. Måste fråga, kantnålar, vad är det och hur kommer det sig att man börjar forska på det? Världens bästa fiskar. Släkt med sjöhästen. Där blir det så att pappa tar hand om äggen från honan och sen så utvecklar han till och med en faderkaka, kan ge dem lite näring, så föder han fram levande ungar. Det är ju egentligen topp av evolutionen, men vi andra har inte kommit så långt ännu. Så den omvända världen så att säga. Och vad studerade du där? Jag studerade varför det ser ut så här hos just de här fiskarna då. Fiskar generellt har oftast mer att hannarna tar hand om yngla, men här är det ju extremt då eftersom de får äggen till och med och bär på dem. Så det var liksom, varför ser vi det här? Och sen när man då lär känna en art så bra som vi gjorde på det här sättet, då började vi också titta, vad händer med dem när klimatet förändrar sig? Vilket vi ju vet att det gör. Vad händer när vattenkemin blir annorlunda? Så då kunde vi använda just beteendet som jag då varit intresserad av hela tiden och se, vad händer med beteendet och hur kan det påverka överlevnaden av de här fiskarna helt enkelt? Så du är professor i beteendeekologi. Vad innebär beteendeekologi? Du har pratat lite om det nu, men om du ska förklara vad beteendeekologi innebär, vad är det man forskar på? Vad handlar det om? Ja, det handlar ju om att använda sig av beteendet när vi försöker förklara hur det ser ut i ekologin. Både evolutionärt, alltså långsiktigt, men också kortsiktigt i den. Hur samverkar djuren i naturen? Vad har de för behov? Hur hittar de en partner? Vad behöver de när det gäller skydd? Hur kan de... Mycket det här, om vi tänker när vi ser stim av fiskar och sådana saker. Det är typiskt beteendeekologi. Liksom. Varför går fiskar ihop i ett stim? Det kan man ju undra. Och det är ju många gånger då för att de ska klara sig från att inte bli uppätna. Så alla de här, plus varför väljs vissa hannar eller honor mer, det är också beteendeekologi. Du var i Norge, jobbade som professor och kommer tillbaka till Gotland. Och bakom oss så ser vi forskningsstationen AR. Kan du berätta lite? Ja, där har vi den.
Kan du berätta lite för oss om forskningsstationen AR och vad som tog dig tillbaks till Gotland? Ja, och Uppsala universitet. Jag vill säga, precis. Vi har ett campus på Gotland. Precis. Vi har ett campus på Gotland, så det är Uppsala universitet. Jo, nej, men efter 25 år i Norge då, som jag flyttade till efter att jag varit på min postdoc i USA, där jag fortsatte att jobba med beteende och det, så var jag också sån här gästprofessor i Uppsala, eller då var det ju högskolan på Gotland som då, eftersom mycket av mina kurser var ju där och så där, och de frågade, kan inte du komma och undervisa beteendeekologidelen på våra kurser där? Så det gjorde jag, det var jättekul, så det var 98. Och sen så blev ju högskolan på Gotland och Uppsala universitet ett universitet, så det slogs ihop. Och i samband med det där då så pratade om vad ska vi ha för strategier på Gotland? Vad är det vi liksom som är viktigt? Och en av dem som då kom upp, det var ju Östersjön är ju jätteviktig. Gotland ligger mitt i Östersjön. Hur ska vi kunna använda den lägliga placeringen för att kunna lösa många av de frågor som vi faktiskt ser idag runt om i hela världen? Och Gotland är ju då, som jag alltid brukar säga, ett litet Sverige eller ett litet världen i miniatyr. Vi har allting. Så när det då dök upp en tjänst på Blottcentrum Gotland. Jag var med i en utredning också, se vad är det som vi ska, hur ska vi kunna få till det här? Hur ska vi liksom kunna använda Gotland? Och då blev det i Blottcentrum Gotland. Så jag kommer att prata om Blottcentrum Gotland, men jag tänker vi lämnar inte forskningsstationen AR riktigt än. Vad är forskningsstationen AR för något? Forskningsstationen AR är då faktiskt, från början så var det Stockholms universitet som startade den. Det är en unik station i det att den ligger mellan Västerträsk som är sötvatten och Östersjön då, som är bräckvatten. Och i stationen så kan vi använda både sött och bräckvatten. Den är specialdesignad kan man väl säga för att kunna göra försök på fisk och kräfter och ja, alger, för det har vi också odlat här. Och när Stockholm då bestämde sig för att de hade redan Askö och det blev för mycket med två fältstationer, så skänktes den till högskolan på Gotland. Och numera då så har, ja, då var det regionen som fick ta hand om stationen, eftersom byggnader och hus får inte ägas av universitet och högskolor. Men nu är det Uppsala akademiförvaltning som har köpt den också, och så hyr då Uppsala universitet numera då stationen. Vad är det för forskning som bedrivs vid forskningsstationen AR? Hur går arbetet till där? Ja, det har varit väldigt blandat. Det har ju varit väldigt mycket fiskforskning faktiskt. Det har varit väldigt mycket klimatforskning. Jag hade ju mina kantnålar här också ett tag då, för de finns ju runt kusten på Gotland. Och det har varit mycket, länsstyrelsen har också använt den för sina provfiske. Gotland är ju det ställe i Sverige som är skyddat eftersom vi har bara flodkräfter. Det finns inga signalkräfter på Gotland. Så det gör det också unikt att man kan liksom studera dem här. Det bedrivs forskning på att se på blå mat, som vi säkert kommer prata lite vidare om sen. Just det här med, kan vi odla alger? Kan vi odla alger i Östersjön? Kan vi odla alger som vi kan äta? Och sen också det här nu, det stora rekordprojektet är ju här nu. Mm. Blottcentrum Gotland. Du är föreståndare för Blottcentrum Gotland, stämmer det? Ja, projektledare. Projektledare. Mm. Vad innebär det arbetet och vad är Blottcentrum Gotland? Och hur kommer det sig att det grundades och drogs igång? Blottcentrum Gotland är ett samarbete mellan Region Gotland, Länsstyrelsen på Gotland och Uppsala universitet. Tanken var det att okej, vi har väldigt många utmaningar på ön som också finns på andra ställen när det gäller vatten, när det gäller miljö, eutrofieringen. Hur ska vi kunna lösa de här och hur ska vi kunna få in projektpengar för att lösa dem? Och då kom man fram till att det här var en bra lösning, att vi kan sätta alla tre myndigheterna som finns på ön under en flagg. Så vad det går ut på är då att länsstyrelsen och regionen går in med folkresurser, människopower, och Uppsala universitet står för projektet där jag är då anställd. Och det har fungerat väldigt bra i det att man kan ta upp de utmaningar som finns på de tre olika ställena. Vi har ju då forskningen kan bedrivas från Uppsala där vi har det nätverket. Regionala utvecklingsfrågor tar man ju då via regionens utmaningar,
kan vi få in dem. Länsstyrelsen står ju för lag och ordning och myndigheten på den sidan. Så då kan vi ta in det. Och alla tre kommer ju in med sina nätverk och sina kunskaper. Efter några år nu, det började 17, har vi blev den till, så känns det också som att den är förankrad väldigt mycket på Gotland i alla fall. Så vi får förfrågningar från folk som har frågor, men också som vill starta projekt. Vi är attraktiva som en sån samarbetspartner av andra som söker EU-projekt bland annat. För att man får ju liksom tre för en här, så att säga. Du får ju både en region, en länsstyrelse och ett universitet. Det har varit en bra satsning, måste jag säga. Jag tycker att vi har fått till många saker. Det är liksom roligt när lantbrukare hör av sig och säger, jag har en idé. Jag tycker liksom att vi måste använda släke, som det heter på Gotland. På vanligt ner svenskar så heter det tång som finns på stränderna. Jag vill att vi ska göra någonting mer med det. Kan vi inte se om vi kan göra jord av det tillsammans med ag, som är en annan växt här på Gotland. Och den behöver vi också använda för biodiversitet. Och då kan vi tillsammans sätta oss ner och så tänker vi, okej, vad kan vi göra? Ja, vi söker pengar till det. Vi går in i länsstyrelsen, har sådana pengar. Alla tycker att det här är en jättebra idé. Och så kan vi då jobba vidare. Så jag som har forskarbakgrund tycker att det är jättekul att kunna komma tillbaks och använda den kunskap som jag har från den världen. Men alltså tänka kanske lite annorlunda. Så det jag hör är att här har vi ett forskningsprojekt som jobbar för att verkligen jobba mellan universitet, myndighet och samhällsmedborgare. Så. Precis, exakt så. Det var en väldigt bra beskrivning. Okay. Vad innebär jobbet för dig? För mig så innebär det både rent praktiskt att jag är ute och tar prover, som i det här då projektet med alger och det. Det kan vara det att jag sitter med på möten. Det kan vara det att jag initierar något projekt som jag ser liksom att här kan vi jobba vidare med. Försöker att få med så mycket Uppsala forskare som möjligt. Det är liksom, det är ju min roll i det hela, eftersom jag har Uppsala ryggen så att säga. Och det börjar lossna. Jag tycker det är jättekul. Det är många fler nu som liksom ser den här fördelen att ha det här samarbetet. Så där kan vi jobba. Vi har också då blivit med i internationella, som till exempel alla marina, inte alla, men alla marina stationer i Sverige har gått ihop och är nu medlemmar i den europeiska Marine Biological Resource Center, som är en sån här EU-konstellation. Och det är också jättekul att vi liksom kan synas där. Hur många marina stationer har vi idag i Sverige och hur många i Uppsala universitet är vi? Sverige har, oj nu måste jag tänka efter, vi har på västkusten ett par och där har Uppsala universitet en, klubban är ju vår också. Sen så har Göteborg då två, Umeå har en och sen så finns Askö då som är Stockholms. Och så har SMHI har ju också några stationer och där. Stationer är ju alltid någonting som är, alla vill ha dem och alla tycker de är jättebra. Sen är det lite svårare då med finansiering alltid till dem. Så att det här är ju ett bra sätt att när vi går samman, att vi kan stödja varandra. Mm. Vad är det viktigaste med att ha en forskningsstation som AR och ha centrum så som Blått Centrum Gotland? Vad är det liksom, i din åsikt det absolut viktigaste och det vi bör satsa på för miljö, klimat och för mat? Vi ska prata om mat alldeles strax. Den 1000-kronorsfrågan. Nej, men för forskningsstationen så tycker jag att det är helt nödvändigt att behålla sådana resurser. För vi ser ju det med klimatförändringarna och vad som sker. Vi måste kunna liksom studera vad som händer. Sen så tycker jag också att forskningsstationerna har den här funktionen som en kunskapscenter för allmänheten. Som till exempel nu då kring forskningsstationen på AR. Där nationalpark kommer att bli, den är på gång, den kommer antagligen vara klar till 2025. Då kommer forskningsstationen ligga mitt i. Det är ett unikt tillfälle att kunna komma ut med kunskap. Vad är det vi gör, ja, till exempel på Uppsala universitet när det gäller hållbarhet och miljöfrågor. Så att det är liksom både en möjlighet för forskning men också för ett kunskapsutbytande. Så det gäller forskningsstationen. När det gäller Blått Centrum så måste jag säga att för mig så har det varit väldigt positivt och väldigt produktivt att kunna sitta med både länsstyrelsen och regionen och se på vad är det för utmaningar vi har tillsammans och hur ska vi kunna liksom lösa dem med gemensamma
ja, gemensamma resurser helt enkelt. Det tycker jag har varit det absolut viktigaste. Och just var det här som du sa, bryggan emellan forskning och allmänheten. Den som kanske ibland saknas. Vilka utmaningar är det som vi framförallt jobbar med idag? Ja, när det gäller vatten, grundvatten. På Gotland så är det ju väldigt mycket vattenbrist som vi liksom jobbar med. Sagt det så jobbar vi också mycket med den andra delen, att det blir för mycket vatten. Så att vissa delar av året så är det för mycket vatten och jordarna blir översvämmade. Mycket beroende på att tillbaka i historien så skulle ju alla våtmarker göras om till jordbruk. Det var lag. Man fick liksom inte ha våtmark, vi behövde mat. Och det gör ju nu då att där det förut var våtmarker blir det lätt översvämning på hösten när vi har väldigt mycket vatten. Så det är ju en del, och det är ju inte bra. Samtidigt så vill vi ju ha den här vattnet kvar till grundvattnet, och vi vill ju ha det till att kunna bevattna på sommaren. När vi då får 1 miljon mer folk på ön, så att säga. Så det går ju åt vatten och det är torrt. Och det här är ju, det är inte bara här, det är ju hela världen har ju liksom samma problem. Så jag vill säga att vatten, hur ska vi liksom bli bättre på att behålla vattnet? Vi använder mindre än 10% av det vatten som kommer ner. Resten går rakt ut i Östersjön och då tar det ju med sig näring från åkrarna också. Så det är bara dumt. Och hur ska vi kunna bygga i framtiden så att vi inte gör av med så mycket vatten? Hur ska vi kunna använda den delen? Så vatten, och då blir det ju automatiskt också klimatförändringarna givetvis. För de där går ju liksom hand i hand. Det tycker jag är våra stora utmaningar. Och då hoppas jag att liksom man kan använda Gotland som den här piloten och se på lösningar. Och jag vet att det finns många bra lösningar både när det gäller vattenrening och när det gäller också hållbar energi och sådana saker som vi kan ta med oss här på ön helt enkelt. Ska vi prata lite om Östersjön? Östersjön är lite unikt. Kan du berätta för oss? Vad är det som är unikt med Östersjön idag? Och vad är det framförallt för utmaningar vi jobbar med när det gäller Östersjön? Östersjön är ju precis, det är en unikt. Det är nästan ett inlandshav, fast det är inte det. Det har låg salthalt, men inte för låg. Så det gör att du kan få arter i Östersjön som lever både i saltvatten och i sötvatten. Abborre, gädda, torsk, kantnålarna lever liksom sida vid sida i ett vatten som varierar allt från långt upp norrut så är den liksom kanske bara 5 promille och längst ner kan det vara kanske 12 promille. Det här ställer liksom till det lite i det att vissa arter överlever jättebra som vuxna i det här, men de kan inte fortplanta sig. Så det är ju liksom en utmaning då. Och den stora utmaningen vi har och som vi lider fortfarande med, det är ju att vi har lite för duktiga för att hälla ut näring i Östersjön, vilket är ett problem. För näring skapar algblomningar. Algblomningar gör att både det att den kan bli giftiga, som vi också har upplevt. Men framförallt så när det faller ner till botten sen och dör. Algblomning är naturligt, men inte så mycket som vi har nu då. När det faller ner och dör så skapar det döda bottnar. Och döda bottnar är då problem som till exempel för torsken. Som då när den lägger äggen som sjunker till botten. För det är inte tillräckligt hög salthalt för dem att ska flyta. Där finns det ingen syre, så dör de. Så det är ett problem vi har. Det andra stora problemet är ju överfiske. För det vi gör när vi fiskar ut de stora fiskarna, det är att vi då gör ännu mera problem för de döda bottnarna. För stora fiskar äter små fiskar. Och när de stora fiskarna försvinner, då blir det väldigt mycket av de små fiskarna. De små fiskarna äter det vi kallar för djurplankton. Djurplankton är små djur som äter alger. Och när då de här försvinner så blir det ju ännu mera alger också. Så vi gör liksom både från toppen och från botten så späder vi på övergödningsproblematiken. Och sen kommer klimatförändringarna. Och då kan vi också ändra en del av pH, alltså hur det surt vattnet är. Det är mycket som
sker. Det är mycket som är bättre också. Jag ska inte låta så negativ. För det är lite, så att det har blivit mycket mindre näring som går ut i Östersjön. Där har vi liksom, runt hela Östersjön har vi. Sen har vi ju ett problem i det. Som det här med samarbete är vi ju inte alltid så där jättebra på. Och vi har ganska många länder runt Östersjön. Och för att det ska fungera så måste ju alla samarbeta. Hur jobbar ni med det? Just det jobbar jag inte så mycket med. Mer än att vi har då de här EU-projekterna. Och då har man ju partner med från olika länder. Och det är ju, som forskare så tror jag nog att vi har bra samarbete. Och sen är ju mycket av det här politiska beslut. Samtidigt som man kan inte skylla allt på politikerna heller. Utan det, är ju, liksom, det måste ju komma från forskare. Det måste komma från allmänheten och pusha på politikerna. För annars så sker det ingenting. Och det är både och. Hur ser det ut idag när det gäller Östersjön? Är Östersjön ett hav, en insjöhav som kommer att överleva? Eller har vi nått en punkt där vi inte kan få det här att bli ett välmående vatten? Hur ser det ut idag? Jag tror att de flesta forskarna säger att vi är inte riktigt där ännu. Att det är liksom fortfarande så kan vi kan fortfarande göra någonting. Att vi fortfarande, men det är som klimatförändringen. Vi måste göra någonting nu. Vi kan liksom inte vänta. Vi kan inte tillåta att det fiskas liksom för mycket fisk. Vi kan inte tillåta att det går ut för mycket näring i Östersjön. Vi måste liksom sätta ett stopp. Men det är inte liksom the tipping point än, säger många. Men sen kommer ju klimatförändringarna in och vi vet ju inte riktigt. Vissa saker går ju mycket fortare än vi har trott. Så ja. Låt oss prata om RECOD. Som är en satsning för att få fler stora fiskar. För jag hörde när du berättade att fiskarna kan leva i Östersjön. Men de kan inte reproducera sig för det finns inte syre i botten av deras ägg. Stämmer det? Ja, lite både och. Berätta. Det som, ja, precis. Och berätta om projektet. Jag ska berätta om projektet. Så här är det. Torsken i Östersjön har haft flera platser där de har lekt förut. Nu är det bara en som är i liv och det är den vid Bornholm. Väldigt nära gasutsläppet. Och där är det lite högre salthalt och botten finns det syre. För det som sker när torsken leker, det är att äggen flyter på ungefär 10 promille salthalt. Och det är det längst ner. För det som händer i Östersjön är att du får skiktningar. Så att det är sötast högst upp och saltast längst ner. Och då sjunker liksom äggen där, ner där. Och det är okej om det är syre. Men om det då blir som de hade lekplatser runt Östersjön förut. Där är det helt döda bottnar. Där finns ingen syre på bottnar. För det här är ganska djupa bottnar då. Där det blir så här salthalt. Och då dör de. Så det är liksom ett av problemen för torsken. Att de inte kan fortplanta sig lika bra. Sen så hade, alltså på 80-90-talet var det hur mycket torsk som helst i Östersjön. Och det gjorde ju då att, ja det var faktiskt det torskrikaste området i världen i Östersjön. Eftersom vi har de lagar vi har när det gäller fiske så kunde ju alla komma hit och fiska och gjorde det. Och fiskade liksom ut torsken väldigt mycket. Så nu lever den på väldigt nära det bristningspunkten. Så det är liksom ett av problemen, eller det är två av problemen då. Både reproduktionen och att den fiskar så otroligt hårt. Den har ju varit en jätteviktig mat för hela Östersjön. Jag kommer ihåg när jag var liten, då kunde man ju också fiska hur mycket som helst. Man slängde i och det kom mycket torsk. Det var det billigaste du kunde äta, det var ju torsk. Idag så är det ju en delikatess, det kostar väldigt mycket om du liksom får tag i den. Du kan ju fortfarande köpa från västkusten då, eller på västra sidan. Så det är det. Sen så är det ju också så att torsken behöver ju mat. Så vi kan ju inte heller då hålla på och säga, oj nu har vi ingen torsk. Ja men vi har skarpsill och vi har liksom strömming. Ja men då fiskar vi det istället. Ja det går ju inte heller så bra för då försvinner ju den både från torsken och från sälarna som vi också nu har fått tillbaks. Så det är problematiken som startade det här RECOD-projektet som är ett samarbete mellan Baltic Water 2030 och Uppsala universitet. Vad är Baltic Water 2030?
Baltic Water 2030 är en stiftelse som grundades nu för några år sedan bara. Med pengar från framförallt Johnny Mattssons dotter som skänkte till den här stiftelsen. De har flera projekt som håller på med att se på hur kan vi rädda Östersjön egentligen. Och då är torsk, det här rekordprojektet ett. Går ut på att se, kan vi ta in vild torsk? Får dem att leka i fångenskap eller här på forskningsstationen på Ardo. Leka naturligt, för det är liksom en av de stora, ja det är det man vill. För då får du de bästa forskarna så att säga. Du får de bästa som man ska sätta ut. Och sen då ta de små larverna som är liksom bara någon millimeter lång. Och jag går tillbaka ett steg. För att när du har fått ägg så tar du dem och så låter du dem kläckas. Och de lever. Har nästan gjort slut på den här gula säcken. Då sätter man ut dem på, i några djupa bottnar, inte de här riktigt djupa, men i några vikar, två på fastlandet och i Kappelshamnsviken här i, på Gotland. Och i, tar ner dem på 30-40 meters djup, släpper ut dem i hundratusentals. Och om två år så hoppas vi att vi då ska kunna hitta torskar som har överlevt det här. Vet ni något hur det går idag? Vi vet att det har satts ut. Vi vet att de har lekt. Vi vet att de har kläckt. Men att veta vad de här små larverna tar vägen just nu, det vet vi inte. Vi har ett annat problem i Östersjön. Och det är, jag sa ju det här med småfisk som har tagit över när de stora fiskarna försvann. Och det är ju spigg. Så idag så kan ju fiskare få upp ton i, när de liksom är ute och fiskar. Och spigg är exakt i den storleken, så de gillar ju liksom torsklarver. Så det är, vi hoppas att vi har klarat av att inte sätta ut dem precis just där spiggen är. Låt oss spana lite in i framtiden, Gunilla. Vad tror du att du kommer att jobba med om 5 respektive 10 år när det gäller Östersjön och vatten? Om 5 år, då kommer jag nog att fortsätta jobba med de här frågorna som jag gör nu. Hur ska vi kunna samarbeta för att släppa ut mindre övergödning i Östersjön? Vilket ju blir en win-win-situation för både lantbrukare, skogsbrukare och även folk som för näring i Östersjön, om vi säger så då. Så den vill jag, och det här med vattenbristen, liksom, hur kanske vi kan återskapa våtmarker. Sen vill jag jättegärna jobba med den här kommunikativa saken. Att liksom, hur ska vi kunna få ut kunskap till alla? För jag märker det, ju mer man pratar om sådana här saker, ja, både som torsk men vatten och det, så säger folk, oj, det där visste jag inte. Men det har du ju helt rätt i. Och fråga, vad kan jag göra? Och det känner jag liksom att det är det jag verkligen... 10 år så är jag nog pensionär, tror jag. Vad kan vi göra? Om vi tar liksom, gemene man idag, vad är det viktigaste vi kan göra för Östersjöns överlevnad, för torskbeståndets överlevnad och för blå mat? Jag tror att det viktigaste vi kan göra, det är att ta in kunskap och försöka lära oss. Det är jättesvårt att vara riktig, alltså göra riktiga saker, men vi får bara fortsätta att försöka. Vad är det som är bra att äta? Vad är det som är dåligt att äta, till exempel? Och sen så tror jag att vi måste lyfta blicken och inte vara så kortsiktiga. Att vi tänker att man inte bara har rättigheter, men man har också skyldigheter. Och att vi liksom uppfostrar våra barn. De är oftast bra på att uppfostra oss också. Så lyssna på dem. Och ja, tänk lite miljö. Jag tror vi har glömt den delen. Jag tror att vi tar för givet vatten och el alldeles för mycket. Det är faktiskt en resurs som inte är helt jag vet inte. Den finns inte hur mycket som helst. Vi har kommit till en halvtimme nu. Och innan vi lämnar dig så skulle jag vilja fråga, vilken kunskap är den viktigaste att hålla sig uppdaterad om när det gäller Östersjön? När det gäller Östersjön så tror jag fortfarande att det är liksom klimatet och övergödningen. Liksom, tänk på det. Var kommer det ifrån? Tusen tack för att du var med oss här idag, Gunilla.
Tack för att jag fick, det var jättekul. Nästa vecka, då träffar vi Thomas Edvinsson. Han är professor vid institutionen för materialvetenskap. Och vi träffar Thomas för att prata om solen, denna energikraft. Och hur vi ska kunna ta tillvara på solens resurser för att lösa en del av de energiutmaningar som finns på jorden.